Det här är andra inspelningen från invigningen av nya Elfabutiken i Solna, måndag den 9 maj år 2005. Klockan är ungefär 8:15 och vi väntar fortfarande på första kunden. Så vi kan klippa av bandet som är ännu oklippt. Här till vänster Linus Helsing. Har jobbat hårt. Som alla andra här i Elfabutiken förra veckan, för att det här ska bli verklighet. Ingvar Jensen till höger. Anders Stor. Vilken godis till godast då, tror du? Den där? Kan du tala om vad du heter? Mm. Den där verkar vara lite grön, tycker jag. Är inte någon grönt godis? Var det grönt? Ja, det var det. Mm. Jättegott med godis. Ja, det är nog lite blandat, orange och gröna och gula. Vad tror du? Har du provat flera? Alltså, om man äter för många får man ont i magen. Och här tar vi en sväng in på butiken. Eftersom det inte händer någonting här.
vår kaffeautomat. Har du första gången du kom med? Nej. Linus pratar i telefon, nya butiken. Och säkert han kommer att komma när jag är här inne. Ja, då går vi tillbaka. Elis och Malin i fönstret. Hej! Vi går ut till dig. Entrén här, så här ser det ut här. Ska du jobba eller? Är du kund? Det är till dörren, ja. Jaha, okej. Okay. Det är ingen fara. Okej. Är det lunch? Vi går ut en säng. Nu är vi i entrén till nya Alfa-butiken, ommålat från blått till rött. Går vi tillbaka?